Hej och välkomna. Jag är inne i stan idag. På väg till mitt första möte som äger rum inne på K-märkt. Jag ska träffa en vinimportör och vi ska prata lite om hur vi kan jobba i framtiden. Jag letar hela tiden efter nya samarbetspartner att jobba med. Och där jag får jobba väldigt fritt. Och tanken med det här mötet är att vi ska bolla idéer och se vad vi kan åstadkomma tillsammans. En tanke från min sida är att försöka hjälpa Gunnar att hitta nya producenter att jobba med. Något som jag har gjort tidigare. Som jag tycker är väldigt roligt och inspirerande. Men också få igång hans försäljning av mer vin på Systembolaget. Så det är väl det som agendan ligger på för idag. På K-märkt. Det gick jättebra. Jag fick mycket gjort. Det kommer nog komma fram till något väldigt bra. Nu ska jag vidare till nästa möte som är på Gyldene Freden. En vinprovning med Divine igen. Jag ska försöka hinna klämma in och träffa en kollega. From Spottswoode Winery, and I'm here in Stockholm, just arrived today. We just shared some of our vintages. We shared one vintage of Sauvignon Blanc, two vintages of our Lyndenhurst Cabernet Sauvignon, and 5 vintages of our Spottswoode Estate Cabernet Sauvignon over lunch today with a group of sommeliers and people from Stockholm. And it was wonderful to be able to share wines going back 4 decades with this group of people and to have our wines here in this market. We're a small winery in the Napa Valley in California, in the town of St. Helena, and my family has owned this property since 1972, and we started making our estate Cabernet Sauvignon in 1982. We are fully organically farmed. We've been farming organically since 1985. We've been certified organic since 1992. We're also biodynamic, and we are very much, we take very, very good care of our environment all the way around in terms of solar power, B Corp certification, LEED certification, GHG emissions measuring. So we're doing a lot to take care of our natural environment and also our social environment in Napa Valley, and hopefully able to spread that message broader. And so we're very excited to be here and excited to have been able to share our wines today. Thank you so much. Thank you. Så nu har jag varit på mitt andra möte idag. Vinprovning på Gyldene Freden med Divine och Spottswoode. En producent från USA, från Kalifornien.